Hej! Jag pratade med en av våra socialdemokratiska medlemmar häromdagen och hon sa att hon tycker att vi ska jobba mer traditionellt med det som är typiskt socialdemokratisk politik. Och det är ju vad jag menar, att jobba för de svaga, de utsatta, ensamstående föräldrar, sådana som har svårt att få ekonomin ihop och gå ihop, äldre och sådana som inte har jobb och sådana som faktiskt inte kan jobba. Och jag tror att vi inom Socialdemokraterna ska ha nytta av att vi pratar mer om ideologi i åländsk politik. Det skulle bli tydligare att vi talar för ett samhälle för alla, där alla har ett lika värde. Ideologierna på Åland, de är ju ganska undanskymda. Det handlar mycket om sakfrågor. Ska vi bygga en golfbana och var ska den vara? Ska vi bygga en tunnel eller ska vi inte göra det? Det är ju viktiga frågor, men det viktigaste ändå för att få ett bra åländskt samhälle, det är ju att man satsar på basen, alltså skolan, omsorgen, vården. Det tycker alla är viktigt oavsett om man är fattig eller rik. Och det finns, som jag menade, helt klart klassskillnader på Åland. Och det tycker jag vi ska prata mer om. Vi ska lyfta fram den här diskussionen om att det finns fattiga på Åland och ifrågasätta varför det ska vara så i en av världens rikaste regioner. Därför tycker jag vi ska vara tydliga och berätta för folk var Socialdemokraterna står i de här viktiga välfärdsfrågorna.